morgon och välkomna till kökets middag. Idag så ska jag laga en riktigt somrig rätt. Jag ska nämligen göra danska smörrebröd. Två olika sorter. En med stekt rödspätta och en äkta dansk remoulad. Och sen en med rostbiff och den kommer serveras med dijon och pepparrot. Riktigt goda båda två, men jag börjar med den med rostbiff för den tål att stå en liten stund. Den här härliga mackan, som man faktiskt kan säga på svenska om man vill, den kommer att toppas med karamelliserad lök och det tycker jag är jättegott. Så då steker jag löken på medelvärme i både lite olja och smör så blir det riktigt gott. Och sen så ska jag också göra en kräm som är med färskost, crème fraîche och dijonsenap på honung så blir det så här krämigt och gott till då själva rostbiffen. Det får ingredienser i den här krämen, men den är otroligt god. Och löken, den står nu och karamelliseras, så jag har den på medelvärme. Och det är viktigt att man inte har det för lågt, för då kokar löken. Men det är också viktigt att man inte har det för högt, för då bränner man löken. Den kommer att vara där en liten stund. Karamelliserad och lite så här gyllenbrun, det är det som vi vill komma åt här, med den här löken. Och sen så ska jag helt enkelt bara ta och skiva upp saltgurka. Jag kommer också att hacka gräslök och riva pepparrot. Och sen ska allt detta bara läggas på en dansk rågbröd. Nu är alla förberedelserna till smörrebrödet med rostbiff klar och nu så ska jag göra den med rödspätta och då börjar jag göra själva remouladsåsen. Den här remouladen jag gör nu är kanske inte en tvättäkta remouladsås eftersom jag tycker att det är ännu godare om man hinner att man steker upp curryn i lite smör för då får man fram smaken ännu mer. Men detta blir också jättegott för här i har jag nämligen hackade pickles och då är det ju morot, gurka och blomkål i där. Och sen så har jag då fintärnat äpple också som ger en härlig krispighet och sötma till det hela. Nu ska jag blanda ihop allt det här med majonnäs och curryn såklart. Och sen så är själva remouladen klar. Det som återstår nu är ju såklart att panera och steka fisken. Och här har jag då rödspättafiléer som är väldigt gott att panera och lägga just på smörrebröd. Och är ni sugna på att lära er mer om hur man både styckar och filear fisk så kan ni titta på köket.se där Tommy Myllymäki styckar lax. Nu ska jag steka de här panerade fiskarna så de blir gyllene och frasiga. Och sen så ska jag helt enkelt bara smöra brödet. Och sen så ska jag lägga på alla saker och montera ihop mackorna. Jag har panerat fisken i pankoströbröd och det finns numera i nästan alla vanliga livsmedelsbutiker. Och det ger en väldigt härlig och superfrasig yta så jag rekommenderar det varmt om inte ni har testat det innan. Rostbiffsmörrebröden färdiga och nu ska jag helt enkelt bara lägga på den stekta rödspättan på rödspättesmörrebröden och så på med lite remoulad, räka, kapris, dill och citron och sen så är det klart att servera. Och det här receptet hittar ni såklart på köket.se. Och imorgon så kommer Paolo hit och då kommer han att laga en riktigt god pasta. Missa inte det. Hejdå!